den 11 december här. Och det är dags för en tävling igen. Mm, mysigt. Ja. Den här gången då kommer en vinnare kamma hem 2 stycken påsar proteingröt från Tyngre. Och detta har ett värde av drygt 280 spänn. Mm, kul. Ja, Tyngre har ju enligt mig fruktansvärt välsmakande produkter. Det är fruktansvärt gott. Och jag har inte själv provat deras gröt här. Nej. Men jag kan ju bara gissa att det smakar mumma. Oh. Som är ju passande i juletider. En sån riktig smakupplevelse i startrört. Ja, och då har vi en fråga då. För att vinna det här priset då så ska ni svara på: vem trodde Andreas Ganfe på Tyngre då skulle komma trea i årets Sveriges starkaste manfinal? Alltså vem trodde Andreas Ganfe skulle komma trea? Vem var det han tippade skulle komma trea i år? Han var ju med oss i avsnitt 148, tror jag. Mm. När vi höll på och skulle tippa utgången av finalen. Så om ni inte minns vad han tippade, så lyssna på det avsnittet. Så kanske ni får en liten ledtråd eller hela svaret där. Mm. Skicka ett mejl till info@maxstyrka.se. Skriv lucka 11 tävling i ämnesraden eller märk mejlet med det. Mm. Så säger jag stort lycka till. Yes. Och med detta då så har vi en liten fräckis här på lucka 11 med. Ja. Och den går som så här. Familjen besöker djurparken och stannar vid elefanterna. Den 4-åriga flickan ser på elefantens penis och frågar sin mamma: men vad är det där? Hon blir röd som en nykokt kräfta och svarar: det där, det är ingenting. Då vänder flickan till sin far och frågar: pappa, vad är det där? Du hörde vad mamma sa. Den där är ingenting. Och så tillägger han stolt: din mor är mycket bortskämd. Ja, faktiskt. Ja. Det menas alltså att pappan hade en ännu större... Ja. Jag tror alla fattar det. Ja, tänkte om du inte hängde med riktigt så. Ja. Nej, jo, det hängde med. Ja. Vi stänger den här luckan och så säger vi på återhörande imorgon istället. Mm. Mys. Ja, ha det så bra nu. Ta hand om varandra. Här på det. Här på det.